Alltså jag trivs väldigt bra med att titta. Om det är så att jag har missat lärarens genomgång eller inte riktigt hängde med, så tycker jag att det är väldigt skönt att ha. Vi har ofta videogenomgångar även i vårt digitala läromedel. Jag tycker att det är väldigt skönt att ha det. Samt som jag kan läsa texten, uppgifterna finns länkade till. Så att det tycker jag är det bästa.